I denna genomgång ska vi göra uppgiften. Idag är 1920 av soldaterna, 1920 stycken soldater i främlingsregionen, legionen fransmän. Teckna en ekvation och räkna ut hur många soldater legionen består av. Och då måste vi titta på den där blåa texten som finns längre ner. Den franska främlingslegionen bildades 1831 och består av frivilliga soldater som leds av franska officerare. Idag är endast 24% där av soldaterna fransmän. Och vi ska nu räkna ut genom att teckna en ekvation hur många soldater legionen består av. Och 24% vet vi är 1920 soldater. Det vill säga, då så måste vi ju ta och hitta en ekvation. Och antal soldater, totalt antal soldater, gånger procenten som vi ska göra om till decimalform ska vara lika med 1920. Då får vi veta hur många soldater det är. Det vi utnyttjar lite är andelen är lika med delen genom det hela. Och det hela är ju alla totalt. Så här måste vi ju då kasta om lite. Det hela, alltså alla soldaterna i hela främlingslegionen är lika med då delen dividerat med andelen. Och andel, då gör vi om 24% i decimalform. Det är lika med 0,24. Och ekvationen kommer vi då få till 0,24 gånger x. Och detta ska vara lika med 1920. Och nu ska vi lösa den här ekvationen och då gör vi det med hjälp av balansmetoden. Har du glömt den? Kolla genomgång på Dalles matte på balansmetoden hur vi löser ekvationer. För det måste vi vara trygga i. 0,24 gånger x, motsatt räknesätt till multiplikation, är division. Det vill säga dividera med 0,24. Och då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Nu kan jag förkorta bort 0,24 i vänsterled och enbart ta kvar x. Så x är då lika med, så tar vi detta på miniräknaren. Och då kommer vi få det till 8000 stycken soldater. Vi kommer få ett större tal eftersom vi dividerar med ett tal som är mindre än 1. Så då får vi ett större tal än vad som står i täljaren. Det vill säga hela den här legionen består av 8000 soldater.